Det har blivit dags för dagens horoskop. Låt oss börja med väduren. Ni känner er trött men ändå ingen pigg period. Akta er noga för oxar, kräftor, skorpioner och spindlar och flugor och annat äckligt. När det gäller kärleken är ni mest lämpad för kontakter med stenbocken. Men ni träffar istället en oxe som visar sig vara en buffel. För tvillingarna ser det ännu mörkare ut på kärleksfronten, Camilla. Men ni som är tvillingar kan ju alltid älska med varandra. Och det är mer än man kan säga en jungfrun. För att inte tala om kräftan, ska vi nu tala om skorpionen istället. Ni har lite otur i början av perioden och blir av med alla era pengar. Ni får sparken från jobbet, ett hus brinner upp, brandförsäkringen har gått ut. Er partner bedrar er, era barn talar inte till er, er hund biter er. Ni har armsvett, dålig andedräkt, övervikt och mjäll. Och krockar med en ångvält, kastas ur bilen och får ett piano i huvudet, en moped i ryggen, ett cykelstyr i magen och fastnar i slut i en hiss. Men annars är det bra. Vågen! Ni känner er dum. Och det finns ju anledning till. Ni tappar nämligen huvudet i början av perioden. Men det gör ju inget eftersom ni ändå aldrig haft något. I övrigt så finns det väl ingenting att tappa med den hakan, men det har jag ju aldrig hört någon göra. Så misströsta inte, det lyser alltid en sol bakom molnens gråa tappar. Lyckofärg svart. Lyckotal en kvart. Lyckorna, där har jag varit. Lyckosting, nejs, hej svejs.